Tänk på, Yvonne, att Jeroen Dubbeldam går härifrån med 2 guld. Patrice Delavaux går härifrån med 2 silver. Wiesemadden går härifrån med 2 brons. Ja, det är fantastiskt. Det är värdiga medaljörer. Ja. Verkligen. Där ser vi hans dotter. 3 barns pappan Jeroen Dubbeldam från Nederländerna. Ja, oh, härligt. Vad det månne det blir av den här tösen. Oj, vad glad hon är. Hon gråter. Oh, man blir nästan tårögd. Jag tappar också vad jag ska säga. Hon måste ju känna sig så stolt. Ja. Hon vill inte släppa sin pappa. Kommer vi? Mamma i bild. Ja, det är värdiga pristagare vi har. Vilka bedrifter och vilka finalister vi har sett här. Det är top of the line. Oh, det är då. Hon vill inte släppa sin pappa. Oj, oj, oj. Det var många som pratade om honom här i dagarna, eller hur Lotta? Och sa att han var i väldigt fin form, både i ram och hästar. Han är en sån, man ser det, han är en sån bra människa, både mot hästar, sin omgivning. De här allra bästa ryttarna, de är det. Och han är en otroligt varm person. Och...